var en gång en härlig sommardag ute på landet. En ankmamma ligger och ruvar på sina ägg. Ni spelar med i den här pjäsen som heter Den fula ankungen, men ni ser ju helt olika ut. Du är gul i ansiktet och du är vit målad i ansiktet. Vad spelar du för någonting? Ankunge. Ankunge. Som är gul. Svan. Och är det viktiga roller i den här pjäsen? Den här uppsättningen är ett EU-projekt. Hur kommer det sig? Ja, vi har ju tyckt att det har varit väldigt spännande att ha internationella kontakter. Vi har jobbat tidigare med Italien och fick nys om det här projektet med 8 olika länder runt om i Europa. Och tyckte att demokratifrågan och skapande, det är ju precis sånt som vi jobbar med, så det passar oss hemskt bra. Hur har ni arbetat med uppsättningen? Så vi har ju jobbat med det här på väldigt olika sätt genom de här. Det är ett 2-årigt projekt och det är slut nu i maj. Men med själva uppsättningen har vi jobbat med att berätta sagan förstås i olika former. Vi har gestaltat den med bänkteater, jobbat i lera, målat. Ja, mängder av former för att berätta och återberätta sagan så att alla ska vara bekväma med handlingen. Utom den där. Den är inte lika. Den får ni göra om. Usch, vilken fuling. Vad gör du som är ankunge? Vad gör du i pjäsen? Jag simmar och retas. Och vad gör en svan? Jag sitter ner bara och retas och sen har jag en pinne med en svan på. Men retas ni båda två? Ja, för fula ankungen. Jätteful, men hon är, och sen blir hon svan. Ja. Men är det snällt att retas? Nej. Men det är därför det ska bli spännande. Men... Vi är bara ledsen på att låtsas. Det är bara på teater. Faller de här fröna i jorden? Ja, alltså en sak som vi har fått jobba jättemycket med är ju att barnen från början tyckte det var fruktansvärt. Man kan inte vara så dum mot ankungen. De grät, de ville inte retas, de tyckte det var fruktansvärt. Så vi har jobbat jättemycket med värdegrundsfrågor och också fått förklara, precis som du hörde barnen sa förut, det här är teater, det här är inte på riktigt. Är den bra teater? Ja, men den är lite dum. Så får man retas, det är ju dumt.